är ju framförallt att man får komma till så mycket nya ställen, uppleva kanske nästan ett helt land på 4-5 komprimerade dagar. Jag kände redan igår kväll och under förmiddagen nu, det poppar upp minnesbilder allt eftersom. Så här, man kommer inte ihåg så mycket, det låter ju konstigt det, men det är så otroligt komprimerat mycket upplevelse på, vad var det nu, 100 timmar. Du försökte ju göra en intervju med dig igår vid målgång. Ja, då var jag riktigt trött igår. Jag kommer ihåg. Vet du vart det är Thomas? Ja, jag vet inte. Har länge sedan jag var så här trött kan jag säga. Det har varit en väldigt jobbig dag. Jävlar vad vi körde på slutet. Det är en fantastisk känsla. Och göra det tillsammans också med folk som älskar det här också. Alltså lag kan ju vara, kan ligga på lite olika nivå på vad man har för ambitioner. Men är man ett tävlande lag så tror jag att var och en har ett jättestort ansvar för sin egen roll. Att sköta sin kropp och näringsintag. Om du tar med dig det här då, erfarenheterna från Adventure Racing till ditt normala jobb på Sweco. Du kanske har tillgång till 10% av din hjärna just nu, men... Ja, det känns som så. Nej, men jag har tillgång. Jag vet, mycket handlar väl om personligheter också. Så här. Jag tror man utvecklar sig själv när man håller på med det här ännu mer. Att problemlösning under extrema situationer, så kan det ju vara på ett jobb också. Man måste vara flexibel och anpassningsbar och inte fastna. Och hitta på lösningar snabbt och försöka vara positiv hela tiden, vad som än är, bara... intala att allt är bra, det är roligt och det går fint det här. Det tror jag att jag kan ta med mig. Som heltidsarbetande gruppchef hemma i Karlstad på Sweco och tvåbarnsfar med två aktiva söner som har x antal aktiviteter i veckan. Hur får du tid till att träna de här 10-25 timmarna i veckan? Jag måste vara extremt tidsoptimist. Nej, men det gäller väl att hitta alla de här luckorna. Det finns alltid tid till att träna. Jag försöker träna när mina grabbar har träning. Jag kanske tränar tid på morgon. Jag försöker nyttja någon arbetslunch i veckan. Så att det går. Man får ju välja bort grejer också. Liksom titta på tv och allmänt. Det kan ju vara lite synd i och för sig ibland, men det finns tid. Innan Thomas somnade där ute då började Thomas med att berätta sitt, alltså vad är ditt bästa minne av det? Mitt bästa minne från tävlingen, det är nog landskapsbilderna och i både soluppgång och solnedgång och spöregn. Jag hade en, ja men nu kom jag på det, det var en kontroll på den sista träcken när det var dimma och vi sprang med pannlamporna och jag vände mig om. Ja, där skulle jag stått en fotograf. Det värsta minnet var att jag så totalt gick ner mig sista dygnet här, då jag knappt har vetat vad folk har sagt till mig. Jag har aldrig varit så jävla slut. Jag var snurrig i huvudet och ont i magen och så. Det var värsta minnet. Jag har gått i mål för en minut sedan efter 107 timmar och 13 minuter. Vad vill du göra för liknelse? Det här jobb, det här och tävla här med att vara gruppledare på Sweco. Liknelse? Ja, men det är väl ändå lite så här gemensamhet också. Lagkänsla. Så här fina ord, kanske. Jag kommer inte på något mer. Jag har aldrig varit så jävla trött på en tävling. Vi har verkligen kört hela vägen in i mål. Några av de sista världscuptävlingarna har det varit lugnt bakåt, men nu har vi känt oss stressade för folk med, eller lag med lokalkännedom och så vidare som ska försöka hitta. Ja, det var en jädra press ska jag säga. Men det var skönt att fixa det. Jävla gött.